Det går rykten på stan att vi inte kan förlora, och speciellt inte i Fortnite. Därför välkomnar jag nu er till I Just Want To Be Cool Gaming, där jag, Emil och Viktor kör Fortnite tills vi förlorar. Glöm inte att gilla och prenumerera. Nu kör vi! Let's get this party started. Nu kör vi! Ska vi hoppa till de här frågetecknen här? Alltså jag hoppat, okay. Så att, ja. Nej, jag glömde att tacka busschauffören. Ja, jag glömde också tacka busschauffören. Frogman, eller Fishman, är på väg. Vad är det här för ställe? Jag hoppas bara att Fishman får en bra start på sitt liv. Det finns någon sorts portal här innanför ju. Emil, är du på väg? Jag är på väg. Det är ett rymdskepp här. Okej, okay, men det är inte det jag behöver. Jag bara, tjock. Nu skjuter mig. Ja, det är en så här... Hullet. En gar. Dö! Jag går ner här i någon sorts liksom... Och jävlar, det är folk här! Det är folk här! Det är folk här nere! Vart är de, Emil? Emil, här nere i skjulet. Jag kommer, Emil! Nej. Emil, jag kommer! Men skynda då! Men jag kommer! Jag är här nere. Ja, men det här är ju, vet du det. Är det bottar typ? Är det någon sorts... Nej, det är någon slags robot, eller? Ja, jag har inget vapen. Det här var jättedålig start. Shit, tänk om vi förlorar nu. Jag vet. Ja, här är någon. Hey. Varför finns inga kistor? Var är kistorna? Va? Jag får hitta en kista. Här är det bra. Det här är jag bra. Håller... Kom igen. Ja! Åh, jävlar! Blått är bra, tror jag. Viktor, man kan åka en truck här utanför. Min truck blir beskjuten och den har low fuel. Emil. Ja. Nej! Vad är det här för något? Ah, det är någon som skjuter på mig! Vad är det här? Det är någon botta där. Okej, vi drar härifrån, tycker jag. Min truck går inte att... Hjälp mig! Hjälp! Fishman needs help! Nej! Nej, jag är downad! Emil, hjälp mig! Emil! Jag dö då! Dö! Vad är det här för någonting? Vad är det här? Jag vet inte. Vad var det för någonting? Vem är du? Är vi innanför stormens öga? Så det är lugnt, eller? Är det? Verkar som det. Yes, det. Ah! Det är så mycket folk överallt som skjuter på mig. Sluta! Men ska vi bara härifrån då? Ja, det är vakter här som beskjuter mig. Okej, vi sticker ifrån. Här är en bil. Ska vi ta bilen, eller? Är det en truck, Viktor? Ja. Emil, nu kommer jag. Ja. Vad jäklar. Hello! Nice. Joel, kom! Kör inte på mig! Ah, du körde på mig. Gick det bra? Ah, det gick bra. Ska vi av här, eller? Ja, bra. Se ifall det finns någon... Åh, det är en person här! Vadå? Där. Var det där en bot, eller var det en... Här är framme er folk. Det är vi pinga som, vi är fan pro. Joel, är du med oss? Ja, jag är med. Jag går upp här och upp på sidan. Nice. Det är en här framme också. Snyggt! Sämst! Shit, det är folk här ju. Är det fler här uppe, eller? Ja. Oh, shit! Där då! Vänta, innan. Jag ska göra en shakedown. Okej. Vad gör vi det? Då ser vi vart hans kompisar är. Nice! Kan jag skjuta den? Jag tror att du kan avrätta honom nu. Han verkar vara ensam kvar. Snyggt. Nice. Kanske. Oj, jävlar, kolla här. Jag kan köra den här bilen. En sudan. Vi måste tillbaka in i ringen, ser jag. Där igen. På namn. Vad är det här? Det måste ju vara en NPC. Vänta, stopp. Nej. Ja, men du gjorde det ändå. Det var gott. Vilken bra. Vi gör en drive-by. Det är drive-by. Där, framför oss. Där. Kom igen, Joel. Hoppa ut. Och så. Nej, jag är downad. Fuck. Hjälp mig! Jag räddar dig, Joel. Jag räddar dig. Jag gör HLR på dig. Mr. Fishface! Oh my god, det är en riktig spelare där uppe, bredvid stenen. Där! Ja. Oh my... Yes! Nice. Bra. Nice. Det är någon till här. Blåping. Kom igen då. Nice. Okej, det är nio kvar. Ja, han är... Oh, jävlar. Oh shit. Pinga. Nej, jag är downad! Pinga. Här, ping. Okej, kan någon... Var är du? Snyggt. Jag är bakom dig där. Nej, jag kan uppa dig, Emil. Jag springer och lootar han. Vad är det här för vapen? Det är coolt. Railgun. Det var folk här nere också i sjön. Jesus Christ. Kom så grabbar. Du är Fishman ledaren. Fishface. Det är någon som skjuter på oss. De är vid bron. Nej! Vad är det? Oh my god! Tar de? Ja! Yes! Six. Man with Fishface is very proud. Man with Fishface attackerar. Nej, det är en till på mig. Den är på mig. Vart? Man with Fish Face! Han är här någonstans. Där. Ja! Yeah! Yeah! Vins nummer ett med är just want to be cool i Fortnite. Congrats, motherfuckers. Okej, nytt ställe. Ska vi köra här då? Blå. Okej. Hej då! Hoppa redan nu? Var det fel? Ja. Man with Fish Face doesn't listen. Det här, jag hoppade för tidigt. Men jag sa ju det. Ja. Det kommer en till här. Det är en till som landar här med oss. Är det? Ja, jag ser dem. Jag ser den.
Okej, den tar och hoppar in i ett huset precis bredvid. Åh, det är fler personer där. Har ingen vapen. Men finns det ingenting i det här huset eller? Vi lämnar matchen. Det här är för svårt. Vi måste lämna. Vi disconnectar. Så länge vi inte försöker så har vi inte förlorat. Under hur lång tid det tar sig att lära sig bygga en shotgun snabbt, nice, som de gör i pro gamers när de bara bygger upp ett så stort gigantiskt torn så här. Kvart typ. Okej, jag har folk här. Aah! Folk på mig. Blå. Okej, jag just med sniper och redo runt hörnet. De är inne i huset där. Ja. Åh, jävlar, tack. Ska jag checka dem för dem eller se om det är någon. Check upp dem. Var är de där? Jag hör folk. Det var ingen. Nej, det var han själv då. Sjukt. Här är en. Om ni lyckas downa någon så gör den där shaken. Gå och shaka. Jag shaka den. Shake då. Do the shake. Hade jag någonting? Jag har checkat. Vi har ganska långt att ta, så jag tycker vi börjar röra oss liksom. Ja, vi måste... Mot cirkeln. Oj, någon skjuter på mig. Shit. Sluta. Där är de. Fuck, jag har fett lite skott. Ah! Oh, nice. Checka tell dem. Me where your friends are! Tell me! Där är de. I can see them. Ska vi gå mot dem då? Det är typ på vägen. Här är de, tror jag. Här har de byggt. Ah! Vadå? Någon försöker railgunna mig i huset där. Sjuka huvudet eller? Vad är du på med? Jag gömmer mig i den här häcken. Jag kommer, Victor. Där är han. Jag ser honom. Kan vara här någonstans. Han är ovanför, känns det som. Det här. Är du som skjuter det? Nej. Nej, det är han i fall. Ah! Jag kommer, Victor! De är nere på marken! Han dog. Men de är nere på marken! Fan! Det är två mot mig! Var är du, Joel? Nej, jag är nere på marken! Joel! Vi kommer! Nej, jag pingar dem! Man with fish face kommer! Är de i skjulet där, Joel? Ja, de är i skjulet. Okej, jag dödade båda. Oh shit, väggen! Jag är inuti den! Ja, springs. Men vi har fett nära till cirkeln. Ah, shit här! Är det folk där, Victor? Ja, fuck. Ja. Ja, bra. Nice. Nice. Snyggt. Ska vi shake? Shaka den. Fick vi någon pinpoint på några andra? Nej, jag tror inte det. Som det. Jo, där borta! Där! Rakt fram här i skjulen där borta. Okej, men det är, ska vi röra oss in mot cirkeln eller? Är det någon som har en sån här bouncy? Jag har en bouncy. Ska vi använda den nu typ? Bouncy time. Okej, är ni redo för? Jag är redo för bouncy bouncy. Det någonsin sett. Ja. Det är din här chatten, det här ingen gjort förut. 3, 2, 1. Shit, jag kom inte så långt dock. Fäll ut fallskärmen. Ja, jag har gjort det. Nice, nu... Vad kan vi göra med kycklingarna? Vet inte. Jag tar den nu, jag har den nästan. Ta den, Emil! Nej, den springer från mig! Jag flyger ta den! Kom igen, du bara kyckling, stanna då! Nej. Kom igen då! Vilken var det, E eller F? F. Jag har den, Victor! Jag har den! Vad ska vi ha den till? Vi ska hoppa. Oj! Jävlar! Han flyger! Man with fish face has chicken copter. Jag ska aldrig släppa den kycklingen. Jag är ute ur spelet nu. Ni måste skydda mig. Kycklingen måste överleva. Men skydda kycklingen! Där har vi! Ta den! Ja. Jag är ledsen, jag kan inte hjälpa till just nu. Aj, shit, jag blev jätteskadad. Kom igen, Joel! Nej! Det kommer folk där också, på flanken. Fuck! De är överallt, jag har gett lite liv! Fall back, Joel, bygg in dig! Det kommer en där också. Kycklingen är rädd! Oj, jag skulle kunna skjuta dem, men jag kan inte för kycklingen. Okej, de är flera stycken här borta. Nej! De fightas mot varandra också. Jag tar kycklingen. Nej, kycklingen, kom tillbaka! Nej! Med kycklingen! Man ser det springa omkring och tjocka. Ja, så, nej, jag har kycklingen. Kycklingen är kvar. Okay. Vart är de, Emil? Jag dödade två stycken här borta. Okej. Fem personer kvar. Ah! Kycklingen, chicken nuggets. Det får vi de måste rädda. Ja, där borta. Ja. Okej, det kommer folk här. Kom igen! Döda dem! Snyggt! Avrätta dem! Jag gör en shake and pray. Tell me where your friends are! Ja, bakom oss. Bakom oss. Där ja, vid skogsbrynet. Joel, på dem! På dem, Joel! Ja. Nej. Ja! Nej, nice. Snyggt, Joel. Okej. Vi har bara fyra stycken kvar, det är en kvar. Okej. Vi har fan, vi borde här kunna klara det här. Jag går upp här lite på kullen, så jag får lite bättre överblick. Hallå! Vart är han? Jag har ju skott. Ja, det är jag som försöker dra. Dra dem upp. Vi vann! Vins nummer 2 med är just vant to be cool i Fortnite. Congrats, motherfuckers. Kycklingen har lämnat oss. Va? Den är borta.
Nej, den följer inte med. Men Viktor, kycklingen. Det här är den sorgliga omgången. Det är jävligt många som landar där vi landar nu. Okej, ska vi hålla ihop då? Aj. Vi landar i det här huset då. Ja. Viktor, hur ska det gå? Hur ska det jag gå? Jag hilar upp mig. Okej, de är här ju. Det kommer vara folk här. Men vi är också här. Jag tycker vi pushar fram till det här huset. Nu har jag full shield. Jag har full shield. Mycket jag har ingen shield alls. Jag har en shield jag kan ge till dig. Jäklar, fan vad långt man kastade. Här tog alla vägen, det var jättemånga här ju. Nu är alla borta. Emil, hakar du med? Kom så, kom så. Emil! Nej, du kör från mig. Kom så, kom så. Nu. Stick härifrån. Jag vet inte. Okej, okay, där nere. Här nere är folk. Jag har inget vapen. Oh my god, ska jag köpa honom? Ska jag köpa honom? Ja. Döda honom! Drive by! Drive by! Han är död! Ja! Han är knockad, han är knockad. Ska vi ta vapen? Take down. Kika han då, Joel. Tell me what your friends are! Var var de? Hade de någon vänner? Nej, nej. Vad är det här? Vad är det han har droppat? Vad är det här? Stick härifrån. Ta bort det känns den. Som en bomb. Det känns bort härifrån. Okej, bort härifrån. Emil! Emil, jag drar nu! Nej! Till mitten, till mitten. Vänta, här fanns någonting. Jag får se vad det här är. Vad är det här? Upgrade bench. Upgrade bench? Jag kan uppgradera min vitt vapen. Ja, ah, jag skulle ju uppgradera ett annat vapen. Nej, nice, så nu fick jag bättre vapen. Nu, jag har en sak som man kan uppgradera bilar också. Ska jag testa att uppgradera bilen? Okej. Okay. Måste man köra dit med hur långt är det till cirkeln? Ja, lång tid, så att det är lugnt. Åh, jäklar, såg ni? Kolla oh! bilen nu! God damn! Low on fuel. Alltså, vi försöker i alla fall. Titta på kartan, Emil. Åk och tanka! Jajamän. Vart tankar man? Grab pump? Okej, okay, okej. Okay. Vart? Nu! Eller? Nej! Jag vet inte om jag bara skjuter. Här är Emil. Vart sätter man in den? Nej! Nej! Viktor! Vad gör du? Viktor, jag är downad! Aj! Förlåt! Viktor, vad gör du? Vad är du på med? Jag råkar spränga allting! Victor! Sorry! Fan har du gjort med vår bil? Jag sprängde den. Aj! Ja, du vet hur det känns. Men bara för att jag kör in lite bensin med en bil så sprängs den. Det är inte så verkligt. Förlåt. Pumpen är borta. Emil, förlåt. Nej, Victor, jag kommer inte förlåta Emil, dig. Victor, kolla på det här. Ja. Nu måste vi skynda oss, för nu kommer det... Ja! Ah! Åk! Åk! Victor! Jag kommer! På bilen nu bara! Åk! Kör! Åk! Oh, du ska vara glad över att jag räddade dig, Victor. Ja, jag stannar och uppgraderar bilen. Nu åker du bara! Åk! Jag tänker att jag stannar och uppgraderar bilen. Ja. Så är ni dumma i huvudet? Vi måste uppgradera bilen, för vi kan inte åka in med en sån här dålig bil. Tänk ifall någon ser oss. Tänk ifall någon ser oss. Nej. Tänk ifall du skyndar dig. Uppgradera sen nu, eller missade jag? Ja, skitsamma. Jag drar! Nej! Viktor! Vad gör du, Joel? Kom då, Viktor! Jag kommer! Alltså, väggen kommer! Jag ja, men jag kommer! Nej! Ja, men kom! Du har väggen! Men jag springer ju! Kom kan, då! Jag, kan du se? Jag kommer ju! Så, okej, nu. Vi är i säkerhet. Vi är i säkerhet. Så, in här. Det är en här bakom oss. Det är en här. Vadå? Jag dödade honom. Man which fish face dödade honom. Nu är ni väl lite stolt över mig. Knappt. Här är några. Där är en riktig person. Rå. Kör en drive-by. Jag hoppade ut. Victor, det är chicken nuggets här. Var är de? Var det är fler här. Det är jättemånga här. Vet du vad? Jag tar bilen. Jag drar. Victor, jag är med. Victor, nej, chicken nuggets. Men det är inte samma, Joel. Det är folk här uppe. Här är en. Oh! Ja! Yeah! Sniper! Snipe! Ah, det är bakom oss, Emil! Tillbaka! Stå still! Yeah. Tillbaka! Var beredd att hoppa ur bilen. Åh! Oh! Oh! Du kan fortsätta åka. Okej, okay, in mot ringen, Emil. Det är 40 sekunder kvar. Oj, vägen om. Slut på bensin. Ja, vi är nära. Kanske. Oj, jävla någon... Sakta, men säkert. Här borta, verkar de vara. Jag jobbar med ditåt. Jag flankerar, han kommer aldrig ana. De skjuter med sån laserbeam. Eller, nej, oh, är det bakom oss? Jag tror att de kan vara bakom oss. Jag tror också det. Jag såg det. Oh, shit, shit! De är precis här. Här är de. Yes! Nice. Det är någon mer. Det är deras vildsvin också. Snyggt. Oj, jag har en fisk på mitt huvud. Det var mig! Chicken McChicken är tillbaka! Jag hörde skott. De är där, nerför mig Joel. Jag kommer. Jag ser dem inte! Där Joel! Där! Jag är precis till dig. Ta dem! Checka down honom, så bam! En kvar. Han kallar på där! Ah! Han är ju här! Vi vinner! Vi vinner! Ja! Yeah! Vins nummer 3 med är just vant to be cool i Fortnite. Congrats, motherfuckers. Ska vi hit?
Men vi låser upp den här. Den här är ju helt ny. Okej. Ser ni någon andra? Det är massa som kommer här ju, som landar där vi är. Vi har aldrig förlorat Fortnite förut, så det här kommer inte vara något problem. Nej, det går, det går inte för oss att förlora i Fortnite. Okej. Okay. Jag är nervös. Det kändes som att många här. Vi har ju alltid vunnit för. Det här kommer ju vara Neans problem, alltså. Nu är jag klar. Shit, bazooka! Jag har bazooka. Kan man ta den här bilen eller? Ta gärna en bil. Okej, okay, så. Okej, okay, kommer. Alltså det är ingen här på grund av att alltså snart kommer stormen. Ja, men vi åker ju snabbt nu. Hej, hej! Nej! Nej! Bra. Jag är med! Okej. Okay. Där är de, där är de! Våga utmana dem. Ja, vi utmanar. Han hoppar över bilen, kom igen! Ta dem! Jag blev jätteskjuten! Jag har knockdown! Var det han? Jag vet inte, jag körde på honom så han flög iväg. Nej! Man blev knockdown. Ska vi åka vidare? Jag tycker vi håller oss utkanten. Ja, ja. Där är en chest! Oh shit! Det blir beskjutna. Bazookan är redo. Där, okej, det här. Jo, det är bara att charge framåt. Åh, det är två! Fuck! Oh shit! Fuck! Jag har bara shotgun och rocket launcher. Okej, en knockad. Nice. Han har varit nice. Ja, bra. Down nice, nice, nice. Oh shit! Väggen! Ah! Okej, okay, vi är där. Hans kompis kommer här borta. Den var där nere, ja. Mm. Okay. Alltså, jag måste ha ett AR-vapen typ. Det borde vara någon här bakom så vi kanske kan flankera nu. Där. Ja, där är han. Jag flankerar honom bakifrån. Jag är lite långt bort för att kunna göra något. Fuck, fuck. Han såg mig. Åh, oh, jäklar! Jag knockade honom. Nice. Eller tog honom, han dog. Jävlar, nice. Jag har ingen liv alls. Alltså, jag har ingen skott alls. Ingen skott. Nej. Är du rädda? Ja. Ja. Bamsi, bamsi, kaya, solo. Wee! Wee! Nice. Det här känns dock livsfarligt, alltså. Oj, det är någon som skjuter mig. Det är någon där! Jag kommer med. Pinga! Bra på mig. Ja, men. Jag checkar. Nice. Ja. Ah! Ja, ja. Snyggt. Nice. Och jag har cirkeln kvar. Spring. Det här är de. MMA. Ja, downad. Nice. Ska vi ut ur cirkeln? Kom igen. Shaka, Emil, shaka. Jag hinner inte. Han ligger här downad där. Han får blöda till död. Se bakom nu, se bakom. Fly ur cirkeln nu. Jag flyr. Jag springer allt jag kan. Skynda. Vi hinner. Nice. Och det är en person här! Vart då? Dra framför mig! Yes! Nice! Nu cirkulerar vi cirkeln här. Ja. Nu har man helt plötsligt lite bra vapen här. Jag har fett bra vapen nu. Tror jag i alla fall. Man lootat från andra spelare. Ah! Vad är det då? Det är någon som skjuter på mig med... Aj! Fuck! Jag tog nästan allt! Där borta någonstans! Jag dör den andra. Okay. Ja, bra, tack. Oh my god! Jag var nära på att dö. Jag hade... Oh shit! Okej, vi måste hålla ihop nu. Det är 7 spelare kvar. Se upp bakom oss, för nu är vi lite i mitten här. Nu kan det komma folk runt oss. Jag bygger in oss lite här. Där springer de! Nu ska vi se om jag kan ta dem med sniper. Ja, de är där nere i vattnet, ja. Ja. Yes. Okej, vi har en ganska bra position här. Ser du? Ja! Nice. Fler stycken här nere. Jäklar, de skjuter på oss som bara den nu, alltså. Ah! Oj, herregud. Snyggt byggt. Åh, oh, shit, det är bakom oss! Ah! Wow! Ah! Ja, vi vann! Wow! Ens nummer 4 med är just vant to be cool i Fortnite. Congrats, motherfuckers. Varenda gång vi har hoppat så har vi upptäckt ett nytt ställe. Här finns ett nytt ställe. Wee! Jag ska försöka landa på det här skeppet nu. Och vi landar... Nu. Och det kommer någon random. Vadå? Men hur kan du våga? Det är många som kommer nu. Det är randoms som kommer och landar här med oss. Och jag klär. Oj, är det någon som flyger? Nej. Shit, vad stort. Jag flyger efter någon här. Nej, oh my god! Nej, vad händer Joel? De är för nära mig! Jag dödade honom. De jagar mig! Where are your friends? Är de där på er sida? Nej, de försvann nu. Jag tror att Victor dödade dem. Jag dödade. Okej, det här var inte jättebra va här uppe. Vi går vidare dit vi skulle. Bye bye! Man ska inte in i mitten här, I guess. Victor, du hoppar inte ner! Eller, ja, du kunde fälla ut där. Ja. Jag trodde inte... Jag antog bara. Ja. Här är någon så...
Är det svårt för en sån alien? Åh jävlar, folk skjuter på mig. Ja, de skjuter på mig jättemycket också. Det här känns väldigt LA. Här. Okej. Nice, downad. Undrar om man kan hoppa på de här. Wee! Ja, det här verkar festen va. Jäklar. Det är någon musik. Eller? Victor, kom hit. Nu kör vi! Woo! Kan man sända högtalarna tror du? Kan man inte stänga av musiken? It's enough. Så. Ja! Skönt. Då fortsätter bra. Kan vi jobba oss mot mitten? Där har vi folk! Ta av dem. Han är jagad av jättemycket vargar. Där, den är, han är downad. Nice. Men vargar, det är vargar överallt här då. Kom in i bilen! Jag är med! Det är en big shark här. Det är vargar överallt! Emil! Jag måste ha ammo! Nej, jag är girig! Emil! Nej! Ah, oh my god, bilen! Så, här då. Jag har inga fuel kvar. Ska vi hoppa ut? Ja. Ja, oh, det är någon som skjuter på oss. Är de nära eller? Ja, här framför oss. Där. Vänta, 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 vänta. Fredrik, kom då. Where are your friends? Haha! Hmm. Fick vi några friends? Nej. Jag såg inte några friends. Det verkar inte som det. 26 spelare kvar. Än så länge har vi aldrig förlorat i Fortnite. Det känns som att vi inte kan förlora i Fortnite. Nej. Ska vi upp i det här huset här? Den är precis utanför. Oh, oh shit, det är någon här. Här bakom, här bakom. Nu har jag en sniper, det här är perfekt för mig. Det är fett svårt att skjuta med sniper i det här spelet tycker jag. Yes, död. Yes. Känns det är någon här? Ja, ah, det är någon där tror jag. Eller? Är det? Du bara springer mot alla du ser. Ja, Joel War Tank. Ja. Ja, men alltså det har ju gått hittills. Det är nuggets här. Chicken nuggets. Det är någon som skjuter ju här. Vart fan? Det är han faktiskt var det. Här uppe ju. Där är han. Där är han ju. Där. Ja, nu är han död. Ja, nu är han död. Men vem var det? Vart tog Nuggets vägen? Han tog den, tror jag. Nej, jag är fishman with a fish head. Jävlar. Det är 10 sekunder kvar innan ringen börjar röra sig. Ja. Vi måste dra. Där, jag ser. Där nere. Där rör sig folk. Där kommer de. Oh my god. De skjuter mot oss. Ah! Jag charger. Ah! Ja. Tog du honom med? Downad. Här kommer folk också. Här igen. Yes. Nice, nice, nice. Han är nere. Här kommer den. Yeah! Yes! Vins nummer 5 med är just vant to be cool i Fortnite. Congrats, motherfuckers. Jag har bara ett frågetecken kvar. Vadå? Jag kommer inte ens försöka den här matchen. Jag sa för att jag skulle försöka, men nu ska jag inte försöka. Jag ska bara springa runt och titta på. Varför ska du inte försöka, Viktor? För att du vinner ju. Vi kan ju också inte förlora. Nej. Andra droppar här också. Hur många? Två stycken, säger jag. Okej. Han försöker landa på exakt samma ställe som oss, Victor. Fuck. Han landar precis bredvid oss. Hjälp mig! Jag måste hitta en chest där. Okej, jag kommer med vapen. Ge mig vapen. Har någon av... Vi har inte dött. Ingen av oss har dött. Ingen av oss har dött, nej. Nej. Dist. Oj, är någon som skjuter? Fuck. Där nere är de. De är där nere. Downed. Den downed. Vänta, jag går ner och shaker. Tell me where your friends are, please, kind sir. Där bakom oss. Okej. Var det? Jag såg inte. Där, okej. Ja. De kom hit nu. Jag har inte så mycket... en båt här. Ni får attackera den här. Där är de. Nu är de nästan här. Ah! Okay. Ah! Nice, nice. Det var dåligt av mig. Jag hade ingen ammo. Fick vi båda eller fick vi bara... Ja, vi fick båda. Är vi POG gamers eller är vi POG gamers? Ah? Ska vi testa åka båten eller? Ja! Victor, du är typ i båten. Ja. Om vi är med båten. Jajamän. Jag kör en egen båt här. Jävlar, de åker ju på land också. Ja, men det är en haj här borta. Du får hajen. Jag behöver hajen. Åh, jäklar. Dörrar ni med? Bakom oss. Där. I'm sorry, shark. Det är för farligt för att leva. Det går inte att åka upp för vattenfallen. Dörrar ni! Nej! Victor, du är! Jag är ensam i hajen! Jag är ensam i hajen! Jag har ingen skott kvar! Victor, rädda mig! Cirkeln kommer! Vi har hållit oss mot haj! Hajen dog! Åh, oh, jäklar! Och den drar på läcken till sig. Jäklar, nice. Nu sticker vi. Ja. Det där var ju sjukt. Det var en boss ju. Det känns ganska lugnt med cirkeln nu. Ja. Jag är aldrig lugnt med cirkeln. Nej. Nej. Nej, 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 nej. Ah! Nej, Joel, jag kommer. Joel, du är inte. Shit. Jag springer. Jag blir dödad. Yes. Den är downad. Bam, vi har position på kompisar. Ah, jag blir attackerad. Det är Joel. Jag vet, jag är ganska långt bort.
Joel, varför vill du vara själv? Nej! Oh my god! Nej! Nej! Kom Joel. Yes, jag tärnar på det! Jag blev attackerad två! Okay, nej, jag får berätta kommer, för vad ja, du, som du, du får berätta vad som hände. Jag mötte två personer, jag dödade dem. Oh. Jag vet, det var The Battle of the Ages. Fan, jag önskade att ni vore här. Var det verkligen bara två? Var det inte typ 5-6? Ja, ah, det var ju 11 faktiskt. 11 stycken. 11 stycken? Ah, ja, men så var det. Fan, att vi inte var här. Men den nice. Skulle du tycka var god. Thank you. Och jag kan någon skjuter. Är det Joel? Jag tror att det är Joel. Joel, sluta! Bara för att du råkade döda 11 stycken ensam. Så nu har du blivit kaxig nu. Kolla på mig! Så blundade. Det är någon man kan stacka med här. Då kanske vi kan uppgradera vår vapen. Hello, good sir. Och det är Dreamflower. Är det Dream? Är det Dream? Slurp Mushroom. Jag vet inte vad en Slurp Mushroom är. Men jag skulle kunna köpa en Slurp Mushroom. Men det är väl att man får... Nu har jag en Slurp Mushroom. Det är bara 14 pers kvar. Alltså det känns ju som att vi skulle kunna ta det. Så länge vi tror på varandra och är förenade i dansen, Emil, så kommer vi klara det här. Jo, dansa med oss. Ja då! Räcker. Var det är de? Jag vet inte. Alltså vi kanske kör så dumt som bara liksom springer omkring. Men det är ju kanske det som också är vår fördel, Emil. Ja men alltså alla så här, det är så här, de kan inte tänka sig att varför kör någon så där som vi gör. Hela varje. Nice. Alltså det är ju som att alla i Fortnite, alla Fortnite-spelare är dumma i huvudet. Ser du förutom man? Vi såklart. Hallå! Döda oss då! Vart är de? Det är bara två kvar! Men, hallå! Oh my god, var är de någonstans? Där borta är de, jag ser dem. Nu avslutar nej, vi det här! Nej, var nej, eller? Nu det är det jo, där kommer de! Avslutar det, Viktor. Vi är Pog! Tänk Pog! Där är Chicken Nuggets! Okej, en är nere. Kom igen då! Rör sig dem! Dö! Ja! Ajamän! Och så... går det till? Jag med Victor klarade det där galant tycker jag. Vi vann hela tiden. Inga problem och inga bottar. Gilla, prenumerera och glöm inte bort livestream tisdagar, torsdagar. Yeah!